Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi göra något riktigt, riktigt kul. Jag tycker det i alla fall, jag hoppas att ni tycker det också, att ni gläds åt mig. För jag hoppas kunna göra både bättre videos, bättre content och allt detta. Så att en tumme upp skulle jag verkligen uppskatta. Så sitt ner i båten så ska jag bara hämta en grej. Jag har fått paket. Jag har fått ett stort paket från mina vänner på SteelSeries. Jag har äntligen blivit sponsrad. Och det är någonting jag verkligen har längtat efter. Jag ser fram emot detta som fasiken alltså. Och ni som har sett min gamla setup-video vet att jag har mycket SteelSeries-grejer redan innan. Och ni vet också att de börjar bli lite utdaterade. Så jag behöver faktiskt uppdatera mig och uppgradera grejerna, så att jag ser verkligen fram emot detta och jag är så jävla spänd och exalterad, så att jag tänker att vi bara kör igång liksom, vi bara öppnar. Man är ju lite för lat för att hämta sax. Vi kör med en penna. Det brukar funka rätt bra. Titta, titta. Ja då. Får ni se mitt rum lite mer hur det ser ut från en annan vinkel. Hoppas ni tycker det är okej. Mycket bra grejer. Inget bråk nu. Alla vet ändå att de är bäst. Bubbelplast. Vi börjar enkelt. Vi börjar med en ny musmatta har de skickat med. Alltså jag är som ett barn på julafton. En ny musmatta. Skitsnygg paketering. Bara det liksom. Se om vi kan få upp den också. Pennan, vad är pennan? Kom igen! Yeah! Så, nu händer det grejer. Sen har jag en nippmusmatta för tillfället och jag vet inte om jag är beredd att byta ut den alltså. Men den här den känns skön alltså, den känns riktigt skön. Jag tror min är gammal och sliten så jag får testa lite, byta ut lite och prova fram och tillbaka. Men en svart musmatta, SteelSeries-loggan. Här. Vi lägger dig där så länge. Vad har vi sen för gotte? Vi har en ny mus, en Rival 310. En av deras senare möss om jag inte är helt ute och cyklar. Number one gaming mouse. Det sköna är ju att allting kommer att lysa också. Allting kommer att lysa tillsammans så att man... Det är RGB-lysen och allting kan man ställa in så att det liksom lyser ihop. Om man säger så. Man kan ställa in till och med så att det dunkar till musiken samtidigt, både mus och allt annat då. Så mycket tejp. Alltså bara paketeringen, bara kolla, det är så schyssta färger och allting. Hoppsa. Allting ser så nice ut. Det är så clean. Rise up. Alltså kolla paketeringen, det är så snyggt, så clean. Bara öppnar man en liten ficka. Plockar ut hela musen. Där i har vi bara broschyr. Användare. Hur man använder. Och här i ligger hela musen. Alltså den ser så snygg ut.
Direkt känner man att det ligger bra i handen liksom. Vanlig USB-kabel. Men så skön och så snygg. Det är typ gummisidor så att man får bättre grepp liksom. Det känns redan, fingrarna nästan fastnar i sidorna. Skitskön är den. Riktigt skön. Jag gillar cleana möss. Det ska inte vara för mycket. Det ska inte vara för mycket knappar. Höger mus, vänster mus, scroll. Och sen två sidoknappar. Det är allt jag behöver. Sen sitter det en här uppe. Det kan vara DPI-knapp möjligtvis. Men det läser vi på efter sen. Vad har vi här mina vänner? Inplastade, nya, härliga. Alltså. Nytt fräscht. Trådlösa. Deras egna trådlösa headset. Octis 7. Alltså så nice. Jag har aldrig haft wireless. Och jag ser fram emot det. Har ni kollat på lite Pokémon-videos och så vidare? Ja, Minja är på sladden varenda gång. Eller om ni sett en livestream. Man snubblar, Minja snubblar. Det går liksom inte. Så att jag ser verkligen fram emot detta. Och när man dricker. Jag springer och hämtar vatten hela tiden på livestreamsen. Nu kan man ta med sig, nu kan man lyssna på vad folk säger. Vad de snackar för skit liksom. Bullen, realism. Jag pratar med er boys. Jumbo-mail, jag pratar med dig också. Tror inte att du kommer undan. Jag vet ju att ni sitter och snackar där efter man springer iväg liksom. The streamers and the dreamers. Det kan man verkligen säga. Det är ni som tittar på mina videos som gör min dröm möjlig. Alltså, jag uppskattar er allihopa. Jag älskar er allihopa. Tack som för att ni kollar på mina videos. Det betyder hur mycket som helst. Och mina livestream. Broschyr. Skick bara ha. Lägg den lite åt sidan. Så jag kommer ihåg var den är någonstans. Se, här är nog, ska vi se. Tre sladdar. En är ju för att koppla in det ifall man vill ha det inkopplat antar jag. Och sen är en för line in. Line out, knapp, wireless transmitten som måste sitta i såklart för att den ska hitta. Och sen headsetet. Oh, jävlar! Oj, oj. Alltså de känns så bra. Alltså de känns så bra boys! Av och på, mikrofon, höja, sänka, mikrofonen. Infällbar, utfällbar. Lite plast på just nu, ta av det om en sekund. Perfect fit. Hur ser det ut? Boom. Kan man springa och hämta vatten? Utan att ta av sig då. Kan ta med mig dem om du ska till jobbet. Ha dem på mig på vintern. Värme huvudet liksom. Alltså de är så cleana. De är så jäkla clean. Och sen har vi sista produkten. Sist men inte minst. Det är alltså Apex M750. Boom! Jag ska erkänna, jag har faktiskt inte heller, eller jag har aldrig haft ett mekaniskt tangentbord innan. Så att vi får se hur mycket micken plockar upp sen när vi kör nästa livestream. Så att risken finns ju givetvis att det bara knattrar på som fasiken där. Och då vet jag inte hur vi ska lösa det riktigt. Det är tungt. Det väger alltså. Det är så snyggt alltså. Jag är som ett barn på julafton, jag säger ju det. Mamma och pappa köpte hårda paket i år. Alltså, det är tungt. Aldrig ägt ett så här tungt tangentbord innan kan jag säga. Men det är snyggt, det är cleant. Det låter. Lyssna. Men det är jätteskönt, vilka sköna knappar alltså. Givetvis kan man ställa in olika höjder och istället för sådana vanliga klickben så har de pluggar typ som man sätter i. Gummipluggar, bara plocka bort, sätter i. Och sen så finns det i två olika höjder. De andra ligger nerpackade, ska plocka upp dem också. Bara få i den rackan där. Så där ligger nog de. Ingenting mer i lådan. Alltså på tal om lådorna, kolla! Alltså det är så snygga lådor. Det är så snyggt inpaketerat alltså, det är sjukt. Switcharna heter QX2 och för en annan så har jag inte en jävla aning vilka som är bäst eller vad som är bra eller vad som är dåligt, men jag skulle tippa på att det är bra alltså.
Allt annat vore konstigt. SteelSeries, jag har alltid älskat SteelSeries. Jag har haft väldigt mycket produkter. Jag har haft det i många, många år. Så att jag är skitglad att de ville hjälpa mig och sponsra mig. Här har ni pluggarna. Man sätter i tangent, eller under tangentbordet. Bara klicka i dem liksom. Funkar ju bra som helst. Så vi har lite att kolla igenom. Jag ska rigga upp lite. Jag ska sätta i allting. Kolla så det funkar och så vidare. Så kommer jag alldeles strax tillbaka. Så allihopa, då har jag kopplat in allting. Jag har även testat ett eller två games. Det är sjukt ovanligt. Jag tror att jag kommer spela svindåligt nu i början innan man lär sig. Mitt andra var ju mycket bredare. Jag hade knappar på sidan, vilket betyder att det var skjutet mer, så att man är helt ovan. Och jag kommer förmodligen spela som en kratta. Som en riktig sopa helt enkelt. Men vi lär oss med i sinom tid, hoppas jag. Det som jag också är lite rädd för, det är att mikrofonen står så nära som ni gör. Och jag vet inte hur jag ska ändra på det för att ni inte ska höra allt klickety-klackety. Om vi gör så här bara. Sen, nu är det ju det när jag skriver, men säg att jag spelar, då sitter jag kanske så här. Hoppa blir jobbigt alltså. Det kommer låta lite när jag spelar. Det jag behöver göra är att ha en mer riktad mikrofon. Och det får ju bli framtidens projekt givetvis. Försöka rikta den. Ha en mikrofonarm över skärmarna. Köra mer riktad till munnen. Vi får överleva som det är just nu tror jag. Jag har inga andra bra idéer. För att antingen så blir det att mikrofonen står längre ifrån och ni hör mig sämre. Eller så blir det klickety-klackety med tangentbordet. Det jag kan säga är att trådlösa headsetet, helt underbart är det. Det är fortfarande också en jäkla vanesak. Alltså för att när jag kör, nu när jag har haft det på mig ett tag och försöker resa mig upp. Jag flyttar på sladden fast det inte finns någon. Jag flyttar på den varenda gång så här. Det blir också en vanesak. Musen är lite högre än vad min förra mus var. Vilket också betyder att det är en liten vanesak. Tangenterna givetvis. Mina tangenter på förra tangentbordet var så här höga. Medan de mekaniska är ja, så. Så att när jag provade att hoppa innan i gamet så fastnade tummen under under mellanslag istället för ovanpå. Så att mycket att vänja sig vid. Jag ska försöka spela hela kvällen och bara komma igång och komma in i det. Allting, RGB-färgerna. Allting blinkar snyggt och jag är helt galen i ljus och sånt. Så att det älskar jag. Det ser helt underbart ut. Något annat som jag skulle vilja ha också, det är ett handledstöd för handleden helt enkelt. Det får man inte med. Jag såg däremot att man kan köpa till det, så att det är nog någonting jag kommer göra. Alla de här prylarna är ju sponsrade av SteelSeries, så att jag kommer inte be om det, utan jag kommer köpa ett eget. De har varit så sjukt generösa och ett jättetack från botten av hjärtat helt enkelt. Det betyder hur mycket som helst. So Jacob, if you see this, you're a real legend, man. I am very grateful and thank you very much for the stuff. I know Swedish isn't the best. Yeah, I'm really satisfied. It's gonna get some time to get used to, but yeah, I freaking love it. I'm so happy. Thank you very much. Ni som är lite mer tekniska och som vill läsa på mer om tangentbordet, musen och hörlurarna, kolla i beskrivningen. Jag kommer länka allting till SteelSeries hemsida. Allting kommer ligga där. För en annan, jag är inte så jävla teknisk alltså. Jag kan inte prylarna som är inuti och sådär. Jag vet vad som ser bra ut, vad jag tycker är snyggt och sådär, men jag är inte superteknisk. Lämna jättegärna en tumme upp på videon. Det skulle uppskattas hur mycket som helst. Och glöm inte prenumerera om ni är nya. Så syns vi i nästa video. Ha det gott, hej!